Bra. Oops. Ja, det är släktet. Låt för fan brinna. Låt han brinna. Ta ett eld och tänka det. Vad har vi? Vad är det? Låt brinna. Ja, han brinna. Nu blir det med upp mitt tannan. Det ska du se, det här pipeltorn. De bästa man har. Kolla in kardinen. Vi glömmer det. Och fan, min värsta blir välkomna. Öppna fönstret så att det luktar så jävla illa. Dags att släcka den här utan innan brandlarmen går. Nej, det går in. Det finns inget här inne. Du räcker att se hur den här bilputorn håller på. Kolla i taket. Ah, killar, tog igen.